Hej och välkomna till Biosnack. Vi har varit och sett Sonic the Hedgehog-filmen. Det är en grej som existerar nu. Och det var ju årtiondets bästa film, måste jag säga. Alla andra filmer kan bara slänga sig i väggen. 10 av 10 direkt. Ja, alltså jag snackade tidigare om att typ såhär, Parasite, bästa filmen det här året. Nej. Sonic the Hedgehog. That's where it's at, alltså. Jag tycker att den har ett extremt fint budskap. Och det är att man ska käka på Olive Garden mycket. Alltså vad fan var det för jävla skit, alltså. Det var det dummaste i hela filmen. Det var för uppenbar produktplacering, alltså. Herregud. Det var den enda appen han hade i sin mobil, tror jag, utöver typ så här, de som följde med. Det är Olive Gardens app, för där känner du dig som att du är en del av familjen eller sånt där. Och det är liksom deras tagline eller så här. Det är den dummaste och den bästa biten av hela filmen. Ja, jo. Den handlar ju om Sonic som när han är en liten bebis. Han får en påse med sådana här ringar som är med i spelet. Som man kan teleportera sig runt i olika planeter med. Sen kommer han till jorden, växer upp där, har inga vänner förutom några människor som han stalkar. Och sen så inser de att han finns ju. Och då börjar Dr. Robotnik jaga han också. Och han är spelad av Jim Carrey. Som väl är den roligaste karaktären i filmen. Men det är fortfarande inte hans bästa film. Långt ifrån, alltså. Men jag skulle säga att han är definitivt en av behållningarna. Alltså det som gör att filmen går uthärda på något sätt. Han spelar ju över så in i helvete. Men jag tror att det nästan krävs det om man ska spela fucking Dr. Robotnik. Men han säljer ju det bra också. Alltså det funkar ju att han spelar över. Och det blir typ inte överspel. Eller det är överspel, men det är liksom ändå... Det är trovärdigt överspel, typ. Ja, yeah, jo. Han tappar påsen med ringarna in i en portal, liksom. Så att de hamnar på taket på ett höghus i San Francisco. Så åker de dit, eller han blir polare med den här snubben som han har stalkat. Donut Lord, som man kallar honom. Och de åker dit, och det slutar med att de hittar ringarna. Men då kommer Robotnik och bara, nej, du ska inte få ta ringarna. Nu ska jag skjuta ihjäl dig. Och börja göra tester på dig. Och Sonic bara springer därifrån. Och sen så vinner Sonic. Förresten, spoilervarning. Jag tror dock att du spoilade inte för någon. För att det där går att lista ut så jävla lätt. Robotnik hamnar på den här svampplaneten. Sen efter eftersexorna. Kollar du så långt, Felix? Oj, efter eftersexorna? Nej, vi gick därifrån typ direkt. Du missade det sjukaste. Vadå? Det var en hel film till. 90 minuter. Vänta, va? Oh my god. Fan, jag som har betalat allt och så... Ja. Nej, men vet du vad som händer? Nej. Jag tror du kan gissa vad som händer. Bara första du tänker på, Felix. Vad tror du händer? Jag vet inte, att Robotnik kommer tillbaka eller någonting. Nej, inte riktigt. Vad är din andra gissning? Den andra gissningen? Jag vet fan. Ska jag säga det? Ja, du kan säga det. Det öppnas en portal. Och vem kommer ut? Tails, såklart. Bäret får en uppföljare där, alltså. Ja, det kommer ju bli det också, för det har gått ganska bra för den här filmen. Folk har fan gått och sett den i drivor. What the fuck? Så nästa film är ju Sonic och Tails, och sen kommer trean, Sonic och Knuckles, och sen, ja, det bara kör på. Ja, jo. Alltså, ja. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Det är en sån film som, det var inte så bra, men det var kul ändå. Man är ändå nöjd med att man har sett den, typ. Jo. Jag slösade inte min tid igår. Jag typ så här, jag känner, det var värt att se den ändå. Nej, men det var underhållning. Och det var liksom, det var inte alltid underhållningen var det de hade tänkt. Det är mycket som bara var kul av misstag, typ. Men det är kul också. Ja, jo, misstag är också roligt. Frågan är ju dock hur de ska kunna göra en till film och undvika att storyn bara är exakt samma igen. Det kommer de inte göra. De kommer skita i det och bara göra samma grej igen. Antagligen. Jag tror inte de bryr sig om det problemet. Alltså. Det var en annan grej med denna. Många problem, eller saker som hade kunnat vara problem, det har de bara skitit i. Som det här med att han, vad han heter, Donut Lord, han snubben. Han var ju typ så här terroriststämplad och grejer ett tag. Och sen så bara... vi släpper det. Det är lugnt nu. För i slutet kommer ju han, den här generalen eller vad det är, hem till dem. Och bara så här, ja, nu håller ni tyst om detta, va? Och sen så liksom, det är typ det. Det är så långt som det går. Och det är det, alltså hela hans motivation. Bara, jag vill till San Francisco och så här. Jag kan inte umgås med kriminella nu, för det kommer att sabba mitt record. Och sen så, jag är terroriststämplad. Ja. Whatever. Så att jag tror att de har sett de problemen. Skitigt är de fullständigt och bara, nu kör vi, nu ska vi göra en Sonic-film, vi ska dra in pengar, vi ska göra något som är kul för ungarna och sen bryr oss inte om någonting mer. Ja, i princip. Jag måste också säga att filmen var inte alls så dålig som jag trodde den skulle vara. Alltså, den var kass. Don't get me fucking wrong, alltså.
Men den hade kunnat vara långt mycket värre än den var. Det var ju ändå några skämt som landade. Alltså typ så här, det var vissa skämt som folk faktiskt liksom skrattade genuint till. Även jag på några ställen. Sen var det ju långt många fler skämt som bara föll platt. Och där man liksom bara satt och cringea i... Nej, men oftast var det ju de här alltså produktplaceringsskämten. Eller de här när han ska typ flossa eller vad det är. Sådana grejer. Oh my god, det var det fucking värsta. Oh. Jag såg det med Macke och Johan igår. Och vi snackade om att det är en sån grej som det kan ju funka. Att det liksom är en kul grej för barnen som tittar. Eller så kan det bli att de känner att här kommer farbror och ska vara down with the kids. Att det blir motsatt effekt. Och när vi var där så var det typ bara vi och var det tre barnfamiljer som var och kollade på den. Och de ungarna verkar ju gilla det i alla fall. Så att den verkar ju gå hem i målgruppen i alla fall. När jag var sådan, det var ju alltså, det var ganska mycket folk där. Och det var väldigt blandade åldrar. Det var inte så mycket barn där liksom. Snubben som satt bredvid mig, jag ska typ så här inte outa honom allt för mycket så här va. Men han var uppenbarligen ett riktigt stort Sonic-fan. Varje gång som typ så här, det kom någon referens till Sonic. Han bara, oh wow, oh my god. Det är verkligen rätt ut, sa han. Och typ så här, han verkligen uppskattar filmen. Han typ älskade det. Vilket var typ så här, det var kul samtidigt att liksom ha det perspektivet när jag inte alls kände så bredvid mig liksom. När typ så här, den här ungen hämtade ett par nya skor till honom, de här typ röda vita som är liksom de skorna som Sonic egentligen har i spelen och så här. Han bara, oh my god, det är de skorna! Och typ så här, han bara, ja, jo, det är det. Så typ så här, han var riktigt, riktigt excited över det. Det var ju samtidigt kul att någon kunde uppskatta filmen på det sättet liksom, men... Jag kände inte alls. Nej, samma här alltså. Det som var min favoritdel i hela filmen, det var den här gubben. Han kom fram med en teckning där han hade ritat av den här blå djävulen, va? Så visade han upp den så här. Och så var det den här Sonic-meme-bilden där han har ritat Sonic skitful typ. Det var en av de roligare sådana referenserna liksom. Det fanns sådana roliga bitar ändå liksom. En grej som jag störde mig på lite grann i början, det var att det var jättemånga konstiga klipp. Det var typ när han polisen satt i bilen, typ första gången som han syntes. Ja. Så var det flera ställen där man såg tydligt att han gjorde olika grejer mellan klippen typ. Han hade handen på ett ställe. I första bilden och sen i nästa bild så bara satt han på ett helt annat sätt och tittade på ett annat håll och lite sådana grejer. Inte särskilt snyggt klippt alltså. Nej, men först tänkte jag att nu, det de nu tänkte med det var att det skulle vara något sånt att han hade suttit där länge så de klippte liksom som att det här var över en lång tid. Jag tror att hade de klippt eller filmat det lite annorlunda så hade nu det framgått bättre. Nu blev det liksom som du säger att det såg mer ut som att de hade klippt det dåligt än att det skulle vara att liksom lång tid gick. För det går ju att, vad ska man säga, förmedla att lång tid går genom att klippa det på ett sånt sätt att typ så här jumpcutta flera grejer så. Ibland så jumpcuttar de ju för att visa just det att tid har passerat. Och det var inte så snyggt gjort, men det funkar ändå typ. Men det som jag tänkte på var egentligen när de klippte, alltså inte gjorde jumpcut, utan klippte mellan två olika vinklar. Och där såg man liksom att han satt på ett sätt i den första bilden och sen på ett helt annat sätt i nästa. Grejer som liksom är rätt basic grejer att ha koll på. Det är nog mer utav ett problem under alltså själva inspelningen än vad det varit under redigeringen. Om jag vet själv hur det kan vara att klippa så är det liksom, om man inte har en bild där det matchar så är det bara, what the fuck ska vi göra typ? Där har de ju fuckat upp under själva inspelningen. Så det var lite fult, definitivt. Och det var tråkigt att ha en sån grej precis i början av filmen. Det var verkligen det första jag tänkte bara, okej, den här filmen kommer suga röv, tänkte jag, så fort det hände. Men det var ju typ den. Sen så var det inte riktigt så illa i klippningen senare. Storyn i övrigt var ju väldigt, väldigt predictable. Det var ju så här standard liksom. Lite så här roadtrip movie var det samtidigt också. Det var nästan lite löjligt hur lätt det var att förutse varenda grej som skulle hända. Det var noll överraskningar genom hela filmen. Verkligen. Men vad hade man förväntat sig? Det är det. Jag hade inte förväntat mig någonting annat. Det var exakt det jag hade väntat mig. Så att jag är liksom inte besviken. Så. Det är det som gör filmen så svår att bedöma på något sätt. Jag hade så fruktansvärt låga förväntningar. Jag tror inte det anar hur låga de förväntningarna var. De var inte riktigt i närheten av de låga förväntningarna som jag hade. Och bara det gör på något sätt att de ska ha en liten eloge för det. Men samtidigt så var ju filmen fan inte bra. Det är så svårbedömt liksom. Man hade uppskattat den mycket mer om man var liten. För då hade man verkligen gillat att det liksom fanns en sån film överhuvudtaget. Det är mycket det de gjort. Det är liksom bara att det är en Sonic-film och det är det.
så som de har utformat en del bitar av filmen, så känns det som att de har försökt tänka på att det här ska inte bara vara liksom Sonic i den här situationen, knasigt va? Men det var många sådana också. Ja, definitivt. Som när han var på den här jävla bikerbaren eller vad fan. Det var ju verkligen bara Sonic är i en barslagsmål, knasigt va? Typ. Han är så pass snabb så att liksom tiden står stilla och han kan göra vad han vill med personerna som är där inne liksom. Det har de ju gjort i någon X-Men-film, typ så här, nästan exakt samma som scen. Och det skulle väl kanske vara lite typ en referens till en sån scen. Ja, alltså det är ju en sån grej, det har gjorts i andra filmer och serier och allt möjligt också ju. Så att det är nog bara att de har tagit en trope som de tycker är rolig. Man får också säga att det var tur att de designade om Sonic. Ja, eller var det? Alltså. Jag satt hela tiden och tänkte under filmen bara, tänk om det hade varit den andra designen nu. Oh my god, vilken jävla skitfilm det hade varit. De bitarna som var lite kassa hade ju blivit ännu sämre om det var den riktigt fula versionen av Sonic. Han hade något sånt här tal mot slutet, bara, jag har aldrig haft några riktiga vänner, men nu äntligen så har jag en riktig vän. Tänk dig den scenen med den gamla modellen. Så här helt droopy face och bara, jag har inga vänner. Ja. Vad tror fan. Jag hoppas det kommer en director's cut va? Med den gamla modellen bara. Det är det enda de menar. Till den. Exakt som en film annars. Ja. Det är en perfekt film att så här ta med sin date på. Tydligen. Tydligen. Jag var på, så här, var på date och lyckades få med henne på Sonic-filmen. Du har ju nästa date fixad nu. Det är bara att gå till Olive Garden. Precis. Efter att ha sett den filmen med mig så kommer ju hon aldrig vilja gå på en andra date. Det var ju kul så länge det var. Hur träffades ni då? Verkligen, hur träffades ni? Ja, vi såg Sonic-filmen. Vad skulle du ge den i betyg då? Jag skulle ändå säga 5-6 typ. Det lutar mer mot 5. Jag skulle ge den en 5. Hade jag varit liten hade jag verkligen gillat den. Idag, inte lika mycket, men ändå. Det var inte tråkigt. Det var inte slöseri med tid, som sagt. Så 5 av 10. 5 av 10, ja. Du försvann av mitt vis. Jag hörde inte riktigt motiveringen. Men jag kan ju se det sen när videon är redigerad. Ja. Det var det. Glöm inte att skriva vad som är er favoriträtt på Olive Garden i kommentarerna sen. Ja. Det var allt för idag. Vi ses i nästa avsnitt. Vill ni vara med och rösta fram filmerna som vi kollar på i den här serien så kan ni gå in på vår Patreon-sida och rösta där. Då ses vi. Hej då. Jag vet inte vad du sa. Nej, det är slut nu i alla fall. Ja, jo. Det var det. Okay. Tack för att ni kollade. Ha det bra. Hej då.